Vad håller du på med? Filmar då? Hörni, det går över jättebra. Ja, ja. Hej Fredrik! Hej Tia! Hej! Hej Tia! Var det roligt? Ja, det var det! Jätteroligt! Ja, nu pratar jag så igen. Hej! Hej Tia! Hej! Hej hej, vill du också vara med på film då? Ja, en annan får du vara. Hallå ja. Det är fan, vi kör gärna. Ska bara filma till jag istället för att ta kort då. Ja, nu pratar jag inte så. Vänta, det kommer inte så mycket. Ta det lugnt med Tia innan du sackar ihop. Vad har du jävligt för? Nej jävlar! Nu jävlar du! Fan! Hej å Tia! Ja. Ta det lugnt nu då. Ja men det var bara för att jag tog bort den. Kolla äckligt bort hela denna. Fan! Lull alltså! Jävlar! Fy fan! Oh my god, vad fin! Åh oh shit! Vänta, en gång till! En gång till! Ja, oh, kör sista nu. Ja, hej! Ja, hej! Ja. Fan! Vad fint! Okej, nu är detta sista gången, tror jag. Jag tror att det blir en gång till, faktiskt! Men lull alltså. Åh, vad du håller på. Du började snurra så syrebristen, vet ja, du. Ja, men ta det lugnt nu då. Jag är så driten. Ta det lugnt nu, Tia. Vänta, borde det var det sista. Det allra, allra sista. Åh, ni snurrade. Nu är det bra. Nu räcker det.